Så, vi har kommit till ännu en video om det magiska äventyrsspelet Flux, tänkte jag säga. Äventyrsspelet Flux, vi har novismagiken Mina här som har kommit fram till Magiska universitetet. Och det är inte så dumt. På de här särskilda platserna, de som har namn, så drar man inte äventyrskort utan man väljer handlingar som man kan göra på de platserna. Men först kan vi konstatera att Mina har ett uppdrag som handlar om att leverera mat till staden. När man kommer fram till Magiska universitetet så kan man lämna in det här uppdraget och får inte mindre än 3 stycken fluxkristaller. Lägger tillbaka det vid hembyn där uppdraget kommer ifrån. Så man kan ta det flera gånger och sen så får Mina 3 stycken fluxkristaller. Lika mycket som man får för ett perfekt slag, såg vi för ett par filmer sen. Sen ska vi se, vad vill Mina hitta på här i Magiska universitetet? Vi tar fram referensbladet för spelet. Kan vi se här de olika platserna och vad man kan göra. Vid Magiska universitetet så kan man lära sig magi. Det är Mina ute efter. Man kan träna på magi. Ska vi kolla närmare i en annan film hur det går till att träna. Sälja magiska föremål och ta ett uppdrag. Hon väljer att lära sig magi och att ta ett uppdrag. Hon behöver inte bestämma allting på en gång. Men ta ett uppdrag är alltid bra. Hon tar de här 2 film som utgår från staden. Levererar något till hembyn eller levererar något till soldatskolan. Hon levererar till soldatskolan. Lägger det på platsen här för uppdrag på hennes karaktärsblad. Den får vara kvar. Så. Sen vill hon lära sig magi. Hon betalar 1, 2, 3 stycken fluxkristaller. Får dra 1, 2, 3 stycken besvärjelser. Nu ska vi se. Välja en av dem. Vad har vi här? Vi har självläkning. Gör att äventyraren själv kan återställa KP. Men inte någon annan. Okej. Tystnadens välsignelse kan användas på en själv eller någon annan och man förtrollar dem så att de har +1 på att smyga så länge man vill. Man låser fast en magipoäng där. Okay. Eller isklot används som avståndsvapen även i någon annan strid. Okay. Mina har ju en besvärjelse för att läka i skog. Okej. Okay. En besvärjelse för brännande vapen och bestämmer sig för att isklot är nog det som är mest intressant. Mina har ingen har ju inget avståndsvapen, så det här kan vara intressant att ha. Så har hon tagit ett uppdragskort, hon har tagit ett lärt sig magi. Hon vill inte träna på magi, hon har bara en fluxkristall kvar, den vill hon behålla, så att hon känner sig klar där. Och vi ser vad som händer i en annan video.